I den här genomgången ska vi ha uppgiften. Hur mycket kortare är det att gå diagonalt över fotbollsplanen än längs sidorna? Det vill säga diagonalt har vi så här. Så denna diagonalen måste vi räkna ut. Vi kan ju räkna ut hur långt det är att gå längs med sidan dit plus dit. Det vill säga det är 110 plus 70. Det vill säga det är lika med 180 meter. Men nu ska vi räkna ut den där diagonalen, det vill säga x där. Och då har vi en vinkel här som blir 90 grader. Och då kan vi använda oss av Pythagoras sats. Så fort vi har två sidor i en rätvinklig triangel, då kan vi alltid räkna ut en tredje sida med hjälp av Pythagoras sats. Har du glömt det där? Kolla på dallesmatte.se och genomgång på det. Och i formelbladet så hänvisar jag till Pythagoras sats. Den hittar du här. Så den kan du kolla på i formelbladet. Och då har vi nu, då har vi att den här sidan är ju A, den där är B och den här är C. Och så utnyttjar vi Pythagoras sats som står i formelbladet. A är ju 70 i vårt fall, 70 uppe till 2 plus. Och så har vi B uppe till 2, det är 110 uppe till 2 som ska vara lika med C, det vill säga den längsta sidan, det vill säga hypotenusan i vår rätvinkliga triangel som är X uppe till 2. Och så måste vi titta, då tar 70 upp till 2, 70 gånger 70. Det är 4900 plus 110 upp till 2. Det är 12100 som är lika med x upp till 2. Nu gillar jag att ha x upp till 2, alltså variabeln på vänster sida om likhetstecknet. Så jag vänder på det, det kan man göra. Det får man känna vad man själv vill. Och 4900 plus 12100 är lika med 17000. Och nu finns det bara ett sätt att få bort den där tvåan. Det är då vi använder roten ur. Och då får vi egentligen två svar. Men det här minus negativa svaret håller jag inom parentes. Eftersom det är så att vi har en sträcka som vi ska räkna ut. Och en sträcka kan inte vara negativ. Och så tar vi roten ur 17000. Och då får vi att x är ungefär 130 meter. Det var slarvigt skrivet 130 meter. Och så tittar vi, vad är det vi ska räkna ut? Jo, det är ju skillnaden hur mycket längre det är att gå längs med den här sträckan än vad det är om vi genar rakt över. Och det får vi ju genom att ta 180 meter minus 130 meter och det är ju lika med då 50 meter som vi tjänar på att gå den här sträckan rakt över dit, diagonalt över fotbollsplanen.